fredag och lördag fick ställas in på grund av stormen Sven. Men på söndagen slogs portarna upp för ett traditionsfyllt jul på Fredriksdal. Det känns jättehärligt. Det känns som det är många som har längtat och ringt till oss nu i flera dagar. När öppnar ni? Och idag har man ringt. Öppnar ni idag? Så att det är jättekul för alla. Så blev det inte det roligaste vädret här ändå med regn? Nej, vad gör man? Vi sa, vad har vår tur blivit av? Det var märkbart färre besökare normalt. Men det fanns ändå de som trots regnet tagit sig dit. Det är väl de här gamla juletraditionerna, hur julen har varit. Och, ja, nej, det är ett måste av den anledningen. Jag tycker det är bättre än den vanliga julskyltningen. Vi ska titta på den här marknaden, julmarknaden hade vi tänkt. Vi trotsar vädret. Ja. Det brukar vara så mysigt här. Ja, det är härligt ändå, även om det regnar. Det är lite blaskigt. Jag kollar runt lite på julskyltningen här för att få uppleva lite julkänsla. Blir det någon julkänsla idag då? Lite sådär är det väl. Vädret är lite halvtråkigt tyvärr. Men det är trevligt ändå. Vad säger du? Står du ute i regnet här? Det är ganska blött alltså. Det hade ju varit bättre om det inte hade regnat. Men det är mysigt. Nu när det har varit storm och det bara en dag så tycker jag lite synd om dem. Att man måste komma hit och handla faktiskt nu. Så att de inte slutar komma hit. För att kompensera för de inställda dagarna har Fredriksdal beslutat sig för att ta öppet även på måndag mellan 11 och 19. Utställningen i Härgården och vi har också utställning i Kulturmagasinet som heter Dopgille. Och sedan har också ett antal försäljare, jag vet i nuläget inte hur många, men kanske en tredjedel, lite fler som faktiskt vill vara kvar. Och det kommer vara fri entré eftersom att också upplevelsen är reducerad. Det blir inte musiker eller den här Dansk kring granen och alla programpunkter som vi har på en fullständig julmarknad.